Då var det dags, äntligen. Har varit krassligt ett tag, men längtar otroligt ut i naturen nu. Och jag har ju ett nytt tält, kamintält, så här tipetält. Supertaggad på att pröva det. Tyvärr är det ju riktigt skitväder, men det är ju vad det är liksom. Till slut var det äntligen dags. Jag hade varit krasslig, en sväng av covid, och jag visste att kom jag inte ut den här helgen så var julafton och nyår det som kommer ganska strax efter. Så jag bestämde mig, tog och laddade in allting i ryggsäcken, tältet, kaminen, allt jag skulle ha med mig, och gav mig ut på rangliga grusvägar, smala och slingrande. Men jag visste vad målet var. Det var mot havet. En vik som jag hade tittat på sedan tidigare. Där jag visste att den här slingrande grusvägen skulle ta mig till den. När jag väl var framme parkerade jag bilen och kunde därifrån gå till fots cirka 1 kilometer ungefär. Och när jag hade kommit fram efter 1 kilometer så nådde jag skogen, och där visste jag att det var inte långt till den plats jag hade tittat på sedan innan. Jag har rekat en plats här för några veckor sedan. Nere vid havet. Så jag hoppas att det blir bra. Ska försöka ta mig dit bara. Kom här. Nämen. Jösses. Helt. Och ibland vet du, hon glömmer bort att hon har ryggsäcken på sig. Och nästan all snö är borta. Det är helt sanslöst alltså. Vad fort det gick. Töjat i natt och idag. Och nu nästan all snö borta. Här har jag tänkt. Här ser det schysst ut. Kolla vet du. Vilken fin plats. Här tänker jag. Vad tror du om den? Den ser fin ut. Lite lutning. Men ingen fara liksom. Men lite lutning är det. Och så ser man havet här nere.
Det blir skitfint ju. Ja, men här får det bli. Testa kamintältet. Kul. Ja, men då är det dags att pröva det här tältet. Kommer att skriva allting sen så man vet vad det är för tält och vad det är inköpt och så vidare. Men mitt första kamintält, så det blir jättespännande att pröva det här. Och platsen tror jag ser ut att vara riktigt trevlig. Så att jag börjar på att sätta upp det. Hoppas jag fått med mig allt. Ja, då är tältet hyfsat uppsatt. Kommer spänna upp lite grann. Ja, även med lite så här linjer ska pröva och kanske alltså stormsäkra dem lite grann. Men som sagt var det helt svärst på de här med kamintälten. Så nu tänkte jag börja sätta upp kaminen. Det blir skitkul att testa det. Börjar mörkna snart. Vad kan det vara, gumman? 45 minuter på mig nu, så att jag har ju självklart tänkte testa lite olika pannlampor ikväll också, men ja, nu ska vi pröva att sätta ihop den här. Jag har gjort det en gång förut. Jag upplevde det som väldigt smidigt och enkelt, så vi får se. Tänker att det här kommer ju vara, alltså får man det här att funka och allting klaffar, så är det ju perfekt sätt att få fortsätta och köra vintersäsong och kunna njuta lite grann. Sitta och käka lite gott här inne i tältet och ta det lugnt. Så ja, här blir spännande. Och som sagt var, kört den en gång och bränt in den då, så att de är kända lite grann för att de sätter sig lite grann när man har eldat i dem. Och det upplever jag också nu.
Ska se. Oj. Där. Nice. Så bara ut med benen. Perfekt. De här rören är numrerade så man kan se hur de ska sitta. Så att känns enkelt och smidigt tycker jag. Nästan bullseye direkt där. Ja men det där tror jag funkar va? Kul! Det är ju, har man aldrig gjort grejer tidigare så man måste ju pröva sig fram liksom. Det tar ju sin lilla tid att sätta sig in allting. Ja men nu börjar det ju likna något. Absolut inte färdig men börjar likna något i alla fall. Så känns som att man får gott om plats. Vilket är ju superhärligt liksom. Så nu ska jag bara börja splitta veden tänker jag. Och börja förbereda det här. Nu är det inte många minuter innan det är mörkt. Kan jag lugnt konstatera. Så att, ja, kul. Kul att se om det här funkar allting. Det är klart att det kommer vara saker som strular. Så är det ju när det är första gången. Men jag tänker att man lär sig hela tiden. Så, ja, kul. Jag tycker det verkligen att det här är roligt. Alltså. Skönt att få komma ut. Man har längtat efter det. Så, nu kör vi.
Nu är brasan igång, eller kaminen igång. Fått upp allting här. Hade lite kola som hade lyckats spillas i ryggsäcken. Det är alltid något. Och sen det var ju helt galet vad varmt det blev här inne. Så jag försökte sänka spjällen där på kaminen. Det finns ju ett där uppe som man kan sänka lite grann. Och så kan man ju sänka lite grann där. Så att riktigt bra drag kan jag säga. Tvungen att öppna dörren här. Det har varit som en bastu här inne. Så helt sanslöst. Ska se, jag håller på kolla, jag har en sån här termometer, men jag ser ju att den stämmer ju inte än så länge, för att den visar 9 grader här inne. 10 kan man säga att den visar, men det är mycket varmare kan jag säga. Helt otroligt. Men mysigt. Riktigt mysigt faktiskt. Skaffat såna här lampor ifrån, jag tror det är BioLite, och en sån här liten myslampa där nere också. Så riktigt härligt kan man få det. Så bara försöka lära sig och justera så det blir rätt av allting. Så snart, ni vet hur det är, när man fått upp läget får man unna sig en öl, och det kommer det nog bli väldigt, väldigt snart. Nu börjar jag känna att jag har stort sett i mål här faktiskt. Och det är dags, lägret uppe. Värmen är perfekt. Då tänkte jag unna mig en öl faktiskt. Jag har tagit med glasflaska för jag tänkte att jag hinner innan det blir kallt, det ska vara någon minusgrad i natt. Så kan jag smaka på den innan, tänkte jag. Så ja. Kan vi se. Hittar nog bara så att öppna den bara. Funkar den här? Knappast. Den där kommer nog funka. Oj. Så. Härligt. Oj. Den var god. Landsortslager. En av mina absoluta favoritöler. Härligt. Kolsvart ute. Ljust här inne. Perfekt värme. Vart väldigt varmt. Jag drog på för många där i början. Det är sånt där man behöver lära sig. Det vart ju som en bastar. Men nu har jag kunnat stänga dörren i alla fall. Så här känns perfekt helt enkelt. Jag tänkte köra en sån här klassiker som jag gillar väldigt mycket. Och det är ju baka potatis som man förbereder lite grann hemma. Men jag är rädd för att det är lite för varmt. Och då har jag ändå bara lagt på ett vedträ här inne. Det är sjukt varmt direkt alltså. Så att jag ska nog flytta på dem där lite grann. Så att de i alla fall får värmen, tänker jag. Men att de inte blir helt sönderbrända. Och sen är det dags att bara göra ordning till käk. Jag börjar bli hungrig nu. Och jag tänkte helt enkelt bara köra kött och bakpotatis. Gillar ju det. Jag vet inte om jag har snackat om de här handskarna en gång tidigare. Om Hästras, de här som Lars Fält har tagit fram. Som är riktigt, riktigt bra. Jag har bara haft dem en kort tag, några månader sådär. Men de är ju skitbra. Lätt att hantera ved, så här rejäla. Man har ull här inne som man kan byta ut. Så att, men supersmidigt när man ska hålla på att hantera kaminen. Man behöver inte vara rädd att bli bränd eller något sånt där. Så, riktigt häftigt. Jag ska ta loss lite. Man har till imorgon, tänker jag.
Jag börjar bli hungrig så det är dags att göra lite kött här. Potatisen har legat och varmt här bredvid. Jag la ju den på uppe först men jag tror att det varit för varmt helt enkelt. Så, vi ska se hur det ser ut. Ja, det där ser bra. Det är liksom glöd i kaminen. Jag får försöka lära mig hur man justerar. Så jag har haft en del kontakt med Johan Grönblad som har gett jättemycket bra tips. Stort tack Johan, du är grym alltså. Så mycket tips och tricks på hur man hanterar kaminerna. Man märker att tillbringar man 100 dygn ute per år så får man mycket erfarenhet och det har han. Så jag är jättetacksam för de tipsen och råden där. Men nu är det dags att börja göra lite käk. Det här blir skitbra tänker jag. Jag blir hungrig. Klockan är nästan 7 så att den är... Jag har mest suttit och filosoferat, har inte spelat in så mycket. Tycker det är så mysigt att bara vara själv och ute och njuta liksom. Så att får be om ursäkt att det inte är så mycket inspelat men ibland får man vara lite egoistisk och bara njuta själv av det här. Och bara gilla det här trixandet att man håller på och ser bara, men okej, hur ska lamporna sitta? Hur hanterar jag liksom vinden? Hur hanterar jag kaminen som är helt ny som jag inte har kunnat liksom. Så att, jag gillar det. Men som sagt var, nu är det dags att käka lite grann tänker jag. Där ser ju smarrigt ut. Och nu är det här svåra. Är det för varmt? Eller är det lagom? Det blåser kuling. Men jag tycker att tältet står bra mot vindbyarna här som kommer. Det skakar liksom rejält i tältet sådär. Men jag har ännu inte satt upp de här stormlinorna. Jag är sugen på att testa liksom och se om jag inte har stormlinorna ditsatta hur hanterar den här. Och men det känns stabilt. Skorstenen känns superstabil. En sån här nästad skorsten känns ju ultimat alltså. Jag vet ju flera som har haft den här rullskorstenen som viker sig och det blir massa problem. Så att den här nästade skorstenen känns riktigt stabil faktiskt. Och jag har inte säkrat den heller utanför. Jag har med mig det så att jag skulle kunna göra det. Men det har jag inte gjort. Så jag vill testa lite grann här första vändan liksom. Men det blåser ganska rejält. Det gör det faktiskt. Så att gunga på bra liksom. Men nu är det dags att börja käka i alla fall. Vilken köttbit. Oj ja. Supergott. Ja, men det funkar bra med bakad potatis, vitlök, smör. Men klart man saknar ju saltet. Det går ju inte att säga något annat. Men det funkar det. Köttet var superbra. Så, och kul att testa stekpanna på kaminen också. Det känns som det är hur lätt som helst och smidigt. Ja, en grej är ju när man sitter så här och det blåser mycket utanför så tänker jag att det är ju mysigt att sitta så här inne och bara värmen kommer från kaminen. Visst hade det varit lite snö, jag kunde ha lagt upp det på kanten här så det kom in rätt mycket vind på längs marken. Det är väl nackdelen liksom. Men det är ändå häftigt liksom att få känna naturen så här utanför. Och så sitter man ganska skyddad här inne. Det är en häftig känsla faktiskt. Så jag tänker, har du inte prövat kamintält som jag inte hade gjort, så kan jag bara säga att det här känns jättepositivt. Mycket att lära tänker jag, men ändå samtidigt väldigt, väldigt enkelt. Så tveka inte och gå den här vägen. Det är verkligen positivt. Jag tänker att man förlänger hela den här
vinterperioden. Och för att inte liksom bara sitta och vänta på våren, utan man kommer ut ändå liksom. Men jag sitter och funderar. Jag gör ju ofta det när jag är ute på mina de här ensamma vandringarna. Och idag har jag suttit och funderat lite grann kring friluftsliv och hur vi bemöter folk. Hur vi bemöter varandra. Och för att man ska kunna liksom... Jag har ju hållit på med det här i många, många år. Och när man möter folk ute som är ute och vandrar eller på annat sätt är där ute i naturen, så tycker jag ju generellt sett är ju otroligt trevligt att möta folk. Folk är ju fantastiskt trevliga och tillmötesgående liksom. Möter man någon på vägen så blir det ofta man snackar lite grann om men hur är det där borta, har du någon tips på bra tältplats eller har du hört någonting om vädret och så vidare liksom. Men när jag för 1,5 år sedan tog det här ett steg till och liksom involverade mitt intresse för fotografering och filmning och så, och bestämde mig för att jag startar en YouTube-kanal och börjar spela in lite av alla de här grejerna man har varit på. Och då ångrar man ju att man inte har gjort det innan, för man har ju varit på otroligt mycket roliga och spännande saker. Men då var det så att jag hade med mig liksom, för att jag har varit väldigt aktiv på polisens sociala medier. Jag har skrivit för polisen Haninges och Nynäshamns Facebook-sida från start. Vi var väldigt tidiga. Och på den tiden var det så att skrev du ett inlägg eller la ut foton eller filmer och du stack ut lite grann i dem, så fick du otroligt stort genomslag, flera 100 000. Jag har haft flera inlägg som har passerat av miljoner liksom. Så att det är ju väldigt, väldigt tryggt där i början, och man hade väldigt fria händer och sådär, och det var bara, man fick pröva sig fram helt enkelt. Det man märkte var ju att du också bemöttes av otroligt mycket hat och frustration från folk, och väldigt mycket tid fick man lägga ner på det, sitta och rensa och sådär. Så när jag började tänkte jag att jag skulle liksom köra mitt Instagram lite mer helt öppet och sen köra på YouTube-kanalen, och tänkte jag så här, nu kommer man få mycket skit på de här olika områdena. Och jag kan säga så här, det har det verkligen inte varit. Otroligt vad positiva och glada och hjälpsamma alla är. Jag är väldigt, väldigt förvånad över det. Att man får se den här positiva delen. Och många kända YouTubers som är duktiga på friluftsliv har liksom hjälpt, kommer med tips, råd. Men du kan tänka på det här, gör det här liksom. Det är helt fantastiskt att se den communityn, att man hjälper varandra och stöttar varandra och får otroligt mycket uppmuntran och mycket glada och trevliga så här, direktmeddelanden också. Så superkul alltså, verkligen förvånad, och det där är otroligt inspirerande att fortsätta släppa filmer och även små äventyr som det här och större äventyr, och ändå får man den här positiva responsen från folk. Superkul verkligen. Och var ingenting jag hade förväntat mig, kan jag säga. Jag tror inte jag har fått en enda dålig kommentar eller en enda liksom negativ skrivning till en. Så att det är ju helt fantastiskt. Så otroligt kul. Så stort tack till er som också skriver och engagerar och ger likes och sådär. Det betyder ju jättemycket såklart. Så otroligt roligt. Väldigt positivt att få se att både det man har mött ute när man möter folk har fungerat även på det digitala i sociala medier. Det var inget jag hade förväntat mig, och nu förstår jag att det är samma människor som man möter där ute som också finns på de här digitala forumen. Superkul, verkligen. Stort tack. Jag är inte sponsrad på något sätt sådär, men tänkte ändå säga att jag köpte den här på Packdraft Sweden. Jag gillar att stödja lite mindre företag och gillar att stötta friluftsbrödrar och systrar som kämpar på där ute. Och då fick man med, eller man kan köpa en sån här. Jag har sett att de går att köpa rätt som ett litet blåsrör. Jag kan faktiskt tipsa om det. Det är otroligt effektivt om man vill blåsa liksom i kaminen. Det är nästan löjligt effektivt alltså. Så den här kan man hitta lite överallt, så att ett tips, skaffa den, kostar
bara någon 100-lapp. Jag vet inte ens, det var inte mycket. Så ett tips, kör den här. Ja, men nu börjar det bli dags att gå och lägga sig. Otroligt varmt i den här kaminen. Mysigt, verkligen värt att införskaffa det här tältet, känner jag. Otroligt, det känns som att man drar ut på säsongen, att man får nytta av den här mörka och trista tiden. Även om det är mycket att sitta i tältet så är det ändå så här mysigt liksom. Så riktigt succé. Så jag kommer inte lägga in någon mer ved nu. Nu får den brinna ut. Och så kommer jag och gå och lägga mig här. Så syns vi imorgon, tänker jag. Ska vi göra lite kokkaffe och ha en liten lugn start där, tänker jag. På söndagen. Ja, men riktigt trevligt. God natt på er. Ja, det var morgon. Jag har precis vaknat här. Och ganska kallt. Det är 1 grad ute idag, 3 här inne. Så att var nere på nollan här i natt. Kanske någon minusgrad. Så ja, vi har frysit lite grann faktiskt. Så nu ska jag dra igång brasan här, tänker jag. Värma upp. Jag gjorde faktiskt det redan mitt i natten där. Gick upp och så körde jag en vända. Så att lite brasa här igång. Utrösta lite grann. Och sen är det väl kaffe, tänker jag. Riktigt bra. Det där blåsröret, alltså, är helt otroligt bra. Ja, men nu är det dags för lite morgonkaffe här. Och det här är ju inte lätt när man ska filma samtidigt. Men kör Örnmalms kokkaffe där. Som jag sa, jag gillar att stötta friluftsbrödrar och systrar där ute. Och så är det väldigt bra kaffe också. Men jag är sjukt dålig på kokkaffe där. Så jag tycker ändå det blir godast. Men jag är ganska dålig på att måtta upp det där. Men jag ska göra mitt bästa. Jag tror inte det är så supernoga, så jag tar en näve här till att... Oj, kanske mycket. Vi testar, va? Det här tror jag blir bra. Så där. Och så ställer vi den på kaminen. Nu blir det god kaffe här. Det här är fina grejer. Vilken morgon. Tuff natt, men riktigt fin morgon. Inget regn eller någonting, men det är svalt. Nästan värre när det är så här, man ligger runt nollan istället för att det är ett par minusgrader. Då brukar jag också vara bättre på att klä mig, så att jag hade massa grejer med mig som jag kunde ha haft i sovsäcken och löst det bättre. Men tror jag hade det? Nej. Och då blir det så här, blir det en kall natt helt enkelt. Fuktig natt. Men det är ju det som är bra med
med kaminen. Man får ju bort kondensen väldigt snabbt alltså. Men nu kaffe. Supergott. Vad vore livet utan kaffe? Fundera på den du. Sitter ju med tältdörren öppen här nu på morgonkvisten. Så det här är min utsikt. Det är havet som vi har där. Det är is. Men en riktig guldplats måste man ändå säga. Riktigt bra. Jag är lite osäker på om det är på sommaren en kohag eller inte. Det är lite så här rejäla koblaffer när man går runt och tittar. Och det är lite staket och sånt, men inte ner mot vattnet. Så att, men kossor brukar väl inte vilja dra ut i vattnet gissar jag. Så att då när det är is så antar jag att man vill inte ha en ko på isen. Det vill man inte. Så ja, jag är lite osäker faktiskt. Jag hade ju inte så lång tid att reka igår när jag hade tittat till den här platsen. Men jag hade ju inte tittat någonting extra igår. Det blir mörkt så fort. Så här snart dags att börja plocka ihop här faktiskt. Så blir den här helgen över. En övernattning i alla fall. Snart är det jul och nyår så att sen blir det nya tag. Ja, det är härligt faktiskt. Kaminen smattrar på alltså. Bra värme kan jag säga. Bra värme. Nu har spjällen fullt upp också så att här är det som är absolut tråkigast tycker jag när man är ute. Plocka ihop allting. Plocka upp är rätt roligt. Och sen har det ju en tendens till att, i alla fall för mig, att bli lite kaos. Alltså. Speciellt man har med sig extremt mycket grejer. Den här gången hade jag väldigt mycket med mig. Men det är ju otroligt tråkigt. Så nu väntar jag lite grann på kaminen. Ska kallna lite grann här. Så man kan bara lyfta ut den och så. Ja. Men det hör till det här också. Nu. Hållbar skorsten. Riktigt imponerande signal att jag har ett sånt nästa. En grej som jag testat nu under den här tältnatten, det var den här som jag pratade lite grann om i början. Den här BioLite. Jag har ju en powerbank sen innan, den här är svintung så det är inget fullt lätta. Men den är väldigt stabil och tålig och håller otroligt länge. Men det är de här som jag köpte som man kan bara med USB-koppling då som man sätter framför, eller stoppar in den i powerbanken, den powerbank man har. Och det är BioLite, de här är BioLite. Och nu har jag dragit ut den ena, det är därför bara vissa lyser. Här funkar det skitbra. Jag körde dem, måste ha varit 8 timmar typ i sträck. Och det som hände är en plupp på den här har gått ner. Så att de här drog jättelite och lösa upp tältet bra alltså. Kan rekommendera, jag köpte det här på General Preppers. Och det var extra pris då så jag vet inte hur det ser ut nu. Ja, kan rekommendera. Det här var riktigt bra. I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Here, hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're
Ja, men nu känns det som att nu är det bara slut. Plocka ihop allting, sen åka hem. Jag är glad att jag hann göra det här, för nästa helg är jul och sen är det nyår. Och sen kommer jag säkert dra ut igen direkt efter det. Men ja, det var skönt att få komma iväg här. Riktigt trevligt faktiskt. Jag tänkte bara något kort. Jag kommer ju självklart utvärdera den här kaminen mer. Men otroligt imponerad. Det är ju superskönt att sitta där inne. Och så får man jobba med spjällen lite grann. Man får inte lägga in för mycket ved. Men otroligt smidigt liksom. Imponerad faktiskt på att det funkar så riktigt bra. Och sen tältet. Glad för det blåste rejält igår där. Så det var väldigt skönt att känna hur stabilt tältet var. Och då hade jag ändå inte satt upp några stormlinor eller sådär. Riktigt stabilt tältet. Jag la upp lite grenar och sådär sen på de här snökjolarna. Eftersom det inte fanns någon snö att skotta upp då. Och då fick jag också in lite mindre drag där. Så det hade jag nog kunnat gjort lite tidigare. Men riktigt nöjd med tältet. Riktigt nöjd med kaminen. Som sagt var köpta på Packraft Sweden. Hade lite ett erbjudande där med paketpris. Så jag är riktigt nöjd. Kul att få komma ut och fortsätta att testa lite nya grejer sådär. Så att, roligt att ni har tittat på den här filmen. Och att ni följer kanalen där är superroligt. Så glöm inte att prenumerera om det här är första du ser. Och sen finns det rätt mycket filmer nu på kanalen med olika äventyr. Sådana här enklare övernattningar men också dagsturer och längre vandringar, veckovandringar liksom. Så missa inte kanalen där. Och så är det jättebra om ni gillar, skicka en tumme där, för det gör ju att den får mer spridning. Tror jag har aldrig fattat hur den där algoritmen funkar på YouTube. Vissa filmer får jättebra fart och vissa händer inte så mycket på. Så. Men framförallt tack för att ni följer, tack för att ni gillar och allt positivt som ni skriver som jag pratade om i natt där. Det betyder jättemycket. Så tills vi syns nästa gång, ta hand om er.